Installeringen var enkel. Du hämtar en Chromecast-app som du installerar på datorn. Det skiljer sig inte mellan Mac och PC alls. Du kopplar in skärmen och den visar genast en installeringsbild väldigt tydligt vad du ska göra. Så det är bara att vänta. Den konfigurerar sig väldigt bra. Du behöver skriva in lösenordet för ditt lokala nätverk så att Chromecast kan anpassa sig till ditt nätverk med datorn och telefonerna. Och här ser man att det är väldigt tydligt. Man ser då det är klart och det är ingenting märkvärdigt med det hela.